Flera anställda på Karolinska universitetssjukhuset i Solna vittnar om växande hot från vänner och anhöriga som försökt ta sig in på akutmottagningarna efter dödsskjutningarna i Tensta och Östberga i Stockholm. Under tisdagen då evakuerades det ordinarie väntrummet och ett tillfälligt sådant upprättades i en korridor så att polisen kunde ha kontroll över alla anhöriga. Folksamlingar på uppemot 50 personer har vakat utanför ingångarna och i fredags då skapade polisen en så kallad buffertzon in till sjukhuset med hjälp av avspärrningar. På Skånes universitetssjukhus i Malmö där har man sedan tidigare vidtagit åtgärder sedan anhöriga utgjort ett allt större hot på just akutmottagningen. Så fort en skottskadad person så kommer in då spärrar polisen av utanför sjukhuset, låser avdelningar och sätter en maxgräns på 2 personer hos brottsoffret.